GIF Sundsvall ska på lördag spela mot Helsingborg, fjolårsmästarna i svensk fotboll. Och Marcus Danielsson, du har en liten koppling där till Skånelaget. Kan du berätta lite mer om det? Ja, stämmer. Har spelat där i 2 år. Från sommaren 2007 till sommaren 2009 tillhörde jag tipselitlaget där. Men tränade ganska mycket med A-laget, men blev inga allsvenska matcher tyvärr. Vad var det för lagkamrater du hade från tipselit som har tagit något steg nu och vidare? Ja, det är Joel Ekstrand, spelar i Udinese, och Marcus Nilsson spelar också i Holland. Så det fanns en del väldigt bra spelare där. Det finns även fler, som Rasmus Jönsson, han är i Tyskland nu. De killar du tränade med i A-laget där med Helsingborg, är de kvar fortfarande? De har väl bytt ut ganska mycket spelare sen jag var där. Men stommen kan man väl säga är kvar. Mer om Helsingborg, har du någon koll på hur de lirar fotboll fortfarande? Ja då, det har ganska bra koll på sen jag var där nere själv. Så de vill väl spela bollen efter marken, och de spelar ganska rak fotboll. Så det är ett väldigt bra lag, så det kommer bli en tuff match, men vi är förberedda. Efter de här inledande 7 omgångarna så har vi 8 poäng. Vad tycker du om den utdelningen personligen? Det får väl vara godkänt tycker jag. Vi hade väl kunnat haft några poäng till, men samtidigt hade vi haft lite oflyt så hade det kunnat vara några färre också. Så det är väl en rättvis utdelning. Vad säger du om din egen insats så här långt? Hur trivs du med backspelet och så? Jo, jag tycker det funkar ganska bra faktiskt. Men jag är nöjd med det jag presterat, i alla fall defensivt. Sen hade det inte varit fel om man gjort något mål eller sådär. Men det kommer förhoppningsvis kanske imorgon. Hade du räknat med så här mycket speltid när du skrev på för GIFarna? Nej, jag visste när jag kom att det var en konkurrenssituation. Det har gått bra och fått förtroende av tränarna, så det är bara att köra på och hoppas man får fortsätta spela. Vi hoppas att dina framgångar och lagets framgångar fortsätter på lördag mot Helsingborgs IF. Lycka till, Marcus. Ja, tack så mycket.